Nystartade familjeföretaget Lavelli är en nätbutik som erbjuder handplockade varor för familjen. Alla med omsorg om både miljö och hälsa. Idén för Lavelli föddes genom inspiration från våra barn. När vi fick våra barn så började vi tänka till lite mer och bli mer medvetna konsumenter. Och kände att vi ville nå ut till andra familjer så att man på något sätt kan väva ihop en hel ekologiskt giftfri och hållbar livsstil. Sedan starten 2014 har företaget haft ett nära samarbete med Bring. Allt som beställs i nätbutiken levereras från lagret i Sandviken och ut till mottagare i hela Sverige. Antingen till närmaste utlämningsställe eller direkt hem till dörren. Samarbetet med Bring har fungerat jättebra. Vi har otroligt bra kontakter på Bring och alla våra frågor eller funderingar får vi svar på en gång. I vår webbutik så har vi samlat allt. Alla produkter och allting som krävs för en mer hållbar livsstil. Och med hemleveransen och samarbete med Bring så kommer ju det ett steg längre. För då kan du få alla de här hållbara produkterna direkt levererade hem till dörren. Då blir det ju inte alla de här tripperna till olika butiker. Du kanske redan är en medveten konsument men du kör långa sträckor åt olika håll för att hitta allting. Brings gröna profil är en av de starkaste orsakerna till samarbetet. Till exempel att en stor del av fordonen drivs med förnybara drivmedel. Att chaufförerna är utbildade i sparsam körning. Och att Bring är ISO-certifierade. Bring tilltalar oss väldigt mycket och samarbetet med dem har varit väldigt gynnsamt för vi vet att våra kunder vill vara säkra på att det levereras med tanke på miljön och att det ska vara en hållbar frakt. Och Bring har ju till skillnad från konkurrenterna inte tillval att du kan köra miljöfrakt utan det är hållbar frakt. Sen är det naturligtvis viktigt för våra kunder att få sina varor inom en rimlig tid. Och det tycker jag att vi har lyckats otroligt bra med tillsammans med Bring. För ett mindre nystartat företag med ambitiösa tillväxtplaner är det bra att ha en logistikpartner med god täckning. Och då inte bara i Sverige utan också i övriga Norden. Att Bring finns i hela Norden är ju jättebra för oss eftersom att vi planerar att etablera oss i hela Norden. Vi har många kunder redan idag som efterfrågar handel i Norge. Så att med samarbete med Bring då så kommer vi att inom en snar framtid kunna tillgodose och ha en webbutik i Norge.